Och när en av undertecknarna, Stockholmsskildraren Per Anders Fogelström, pratar med stadsplaneborgarrådet Joakim Garpe, låter det så här. Måste man leda in så mycket trafik mitt inne i stadskärnan? Bilarna har kanske kommit lite mer i förgrunden än vad de finns i vår planering. Den stockholmska innerstadsplaneringen bygger i första hand på de kollektiva trafikmedlen. 75% av arbetsresorna räknar vi med att tunnelbanan och statens järnvägar och andra kollektiva trafikmedel ska klara. Parkeringshusen, de är inte avsedda för de som sitter på sin stjärt och jobbar i 7 eller 8 timmar. Utan de behövs för de som har ett ärende till vårt city. Tror du ändå att man ska locka in så många att ha ärenden i city med bil? De här genomfartsstora stråken som kommer nu, de lederna kan man nästan säga förleder ju folk stora och breda att åka in i stan. Man tar liksom vad man har möjlighet att få. Kan man komma in och parkera vid Klara kyrka så gör man det. Men får man parkera ute i Farsta så gör man det och tar tunnelbanan till stan. Jag för min del tror att det skulle vara bättre om man lät folk åka gratis så mycket de ville på tunnelbanan. Det tror jag skulle löna sig i längden. Det får du fråga ett annat borgarråd om, ja, och inte mig om.